Vi ser ju att företagen efterfrågar liksom skolor, skolarbetet, och hur kan vi i så fall kombinera det? Så då var det en tanke att hur får vi företagen som vi jobbar med i Tibro att bli involverade i det här med skolan? Och så vill vi ju liksom veta vad är morgondagens skolor, för vi ser ju att just industrin, de utbildningarna är inte lika intressanta att gå för studenter. Så att jag hoppas att man kan komma fram till nya förslag hur man kan undervisa. Det behöver inte vara samma som det alltid har varit. Ja, förväntningarna. Det är ju egentligen att se om man kan i en annan form komma fram till andra lösningar. Jag hoppas att dagarna ska bli kreativa och nästan tvinga fram andra lösningar än vad man gör vid den vanliga formen. Jag undrar inte vad annat folk tyckte, eller alltså, vad trodde de att vi höll på med typ, men det var häftigt också. Kan vi skriva lite vad ni hörde i den finns det. Ja, alla barns upplevelser hur det är i skolan liksom. Och att man kan hjälpa varandra om man har olika språk och hur man liksom då kan hjälpa varandra på olika sätt. Framtidens skola är, tror jag, ganska olik den traditionella skolan som vi känner till, så att säga, och som jag själv är uppvuxen i och som jag ser att mina egna barn går i. Mina barns skolmiljö har förändrats ganska mycket mot min skolmiljö, men jag tror att den kommer att förändras ganska mycket ytterligare framöver. Idag så har vi fått ta på oss så här typ massa konstiga kläder, och så gick vi ut på en liten promenad, vad man säger. Och så gick vi till Smullbergsskolan och skrev massa lappar om vad vi tyckte att skolan behöver förbättra sig på och problem med skolan. Och sen så gick vi och fikade på skolan och pratade om problemen och sådär. Och nu så har vi gjort olika övningar. I framtidens skola skapas lust till kunskap genom kreativa arbetssätt och miljöer där alla människor har lika värde. Så har jag några stenar. Tänker vi kring symbolerna? Ja, olikheter. Det är ju olika former, olika storlekar, olika färger. Men ändå lika värde. Ja, och de är ganska snygga allihop. Mm. På sitt eget sätt. Ja, precis. Tack, Anna. Jag tror att de försvunnit idag. Jag tar bort alla. Du bort alla lappar. Jag kommer inte vinna det. Jag har inte fått. Jag ligger fram. Ja, jag tar med då. Nu ska ni utifrån de problemen ni har komma fram till en gemensam vision. Per bord. Och ni är ju fyra personer per bord. Jag tycker det har gått jättebra. Det har varit enormt spännande. Jag fick uppleva saker som jag inte upplevt tidigare och faktiskt
tvingats tänka på lite andra sätt. Så nej, det är över förväntan. Ja, hur ska jag beskriva gårdagen? En bra, lärorik dag, omtumlande. Även om vi är väldigt olika som människor, har olika bakgrund, har olika åldersstruktur, så tycker jag ändå att vi fann varandra ganska snabbt och kunde arbeta tillsammans väldigt snabbt. Sen är jag ju väldigt intresserad av att hitta ett sätt att utveckla skolan överhuvudtaget. Och vart ska vi ta vägen någonstans? Så att jag har svårt för att plocka ut en del som jag tyckte var bättre än andra. Jag tycker alla hade ett syfte för att nå målet. Ja, jag trodde ju inte att de så snabbt skulle komma så långt som de har gjort. Alltså framförallt i sättet att arbeta tillsammans. Jag hoppas att de tar med sig den här gruppen i framtiden och att de kan utnyttja varandra i andra sammanhang. Att de kan utnyttja varandras kunskaper och resurser. Alltså min förhoppning har ju varit med de här övningarna att de ska uppleva någonting annat än de gör i vanliga fall. Att de ska uppleva någonting annat om sig själva och att de ska uppleva någonting nytt om varandra. Om vi tar en representant från varje grupp som kommer fram och beskriver hur man har tänkt. Amara? Jo, vi resonerade väldigt mycket fram och tillbaka och det var ganska svårt, upplevde jag. Så. Vi hade ju det här med elevinflytande och någonstans så vi var inne på ett nytt arbetssätt egentligen, en ny metodik. Lite så, men det resulterade i den där formen. Vi hittade så bra grejer och kunde rita lite, men det blev den där formen, men med samma tänk. Och här var vi inne också på att liksom markera att skolledningen var mitt i hjärtat. Den ska inte sitta i något annat hus, eller, utan här var på något sätt centralpunkten och så vidare. De behöver ändra sitt arbetssätt i stor utsträckning, men resurserna finns redan där. Så vi pratar om att få med andra människor i verksamheten också. Det har varit en enormt häftig resa att följa den här gruppen. För jag är väldigt, väldigt stolt faktiskt över hur de har hanterat de här utmaningarna. De har fått gå igenom ganska tuffa test på sina egna komfortzoner. De har fått rubba dem rejält. Och de kommer ut på andra sidan som en grupp. De har gjort det här tillsammans och de har faktiskt fått ut väldigt mycket av det. Jag önskar att de tar med sig känslan av att de nu är en think tank i Tibro. De är en kreativ kärna av människor som jobbar tillsammans över kommun- och företagsgränser med kompetensöverföringar kring framtida visioner i både Tibro och faktiskt hela Sverige kring hur man kan bygga morgondagens skola.